Det har varit lite problem med Rasks officiella kanal på senaste tiden, vilket har lett till att han nu kommer att börja ladda upp sina videor på sin andra kanal, Rask Vade World. Om du vill fortsätta följa hans innehåll och inte missa några nya spännande videos, se till då att prenumerera. Jag kommer också att lämna en länk till den nya kanalen i beskrivningen, så att det blir enkelt för dig att hitta rätt. Det här poängterar han. Och vi har blivit jagade. Människor har ringt. De har punkt slut. Och där stakar han sig. De har, och så tittar han. Alltså, dude! Och sen när det är så här drevet runt om i vårat. Och sen är det så här som jag pratar om. Ja. På alla hot och sånt som vi har fått. Här sitter han på riktigt och pillar på musen och scrollar för fan. Han kunde inte klippa bort det. Eller? Dude! Vi måste få lägga upp våran historia. Det är mitt uppe i allting. Men det där har jag tänkt på mycket. Någon säger någonting. Linnea säger man blir hjärntvättad. Ja, man blir hjärntvättad. Julia säger ja, men vi har valt. Ja, vi har valt. Han bara återupprepar det någon annan säger bredvid. Trots att med honom kan man inte rucka på. Han går sin egna väg. Ska då komma ut och berätta att wow, Anjo, fuck me. Alltså du flög det snoret, förlåt, till pollen nu. Dude, Anjo, du fick mig att skämmas och någon annans vägnar, för fan. Jag sa, på riktigt, jag ville skyla mig. Jag ville försvinna, jag ville inte. Åh, oh, vad dåligt jag mådde. Och se det där. Psst. Ska då komma ut och berätta att Jocke har skrivit manus till honom. Vi har tvingat honom att sätta sig och göra YouTube-videos. Men tror att han är... Han applicerar det Linnea gör mot honom på någon annan. Krippa som bara står fast när det blåser. Jag skäms! Jag skäms alltså! Jag skäms! För hans skull. Men någon måste göra det, för han skäms då inte. Sagt samma sak när han har suttit här i den här stolen. Sagt att Linnea tvingade honom att göra vissa videos. Till och med Linneas mamma har ju sagt i ett inspelat samtal när hon inte vet om att de spelas in, att de är på väg till Barcelona för att de ska rentvå Linneas namn. Nej, de ska ju rentvå hennes namn och han är så snäll och han ska inte slåss mer. Krippa berättar ju för oss att Linneas mamma var till och med tvungen att godkänna videon innan de postade den. Exakt, exakt, exakt! Jag tror jag har sagt det här kanske, men exakt. Mamman var till och med också tvungen att godkänna. De ska ju rent vara Linneas namn. Jag orkar inte! För att de skulle bli nöjda. Han sa också att han var tvungen att spela in den här videon 3 gånger tror jag det var. Innan de faktiskt blev nöjda. Så att det här med att de skulle fått manus av Jocke och så vidare. Det känns som att... Jag har till och med för mig att det var 5 gånger. Men 3 mycket också.
de ska komma på lögner så känns det som att det enda de gör egentligen är att de kollar vad Linnea har gjort emot dem. Och sen så vänder de bara på det och får det låta som att det är Jocke som har gjort det här mot dem. Det som också är väldigt intressant är att jag... Vad var det jag sa? Kommer ni ihåg att jag sa, ni såg själva, jag har fan inte sett den här videon innan. First time, fan. Like minds think alike, Anjo. Banjo, din älskvärda jävla tutte. Jag älskar dig, din jävel. Vi tänker fan så jävla likt ibland. Precis som jag fan sa. Krippa anklagar Jocke och andra för det Linnea har gjort mot honom. Bro fucking fist! Exakt! Sitter på en inspelning som ingen någonsin, offentligt i alla fall, har hört. För det här spelades in när vi var i Dubai. För er som har följt mig, ni kan kolla på min YouTube-kanal så kan ni se ungefär när vi var i Dubai. Det var ett tag sedan. Och vi har haft den här inspelningen sedan dess. Jag delar med mig av en inspelning när Clue News har hört av sig till Jocke. Där han menar på att Linnea har hört av sig till Clue och grät för att hon var rädd för att Krippa skulle skada henne och så vidare. Hon fick stryk eller vad det var. De var i Spanien och vi var i Dubai. Det här var som sagt länge sedan nu. Jag pratade med Linnea precis och hon ringde. Hon grät hysteriskt och jag har sett... Jag har sett en video där hon är helt blåslagen på kroppen. Hon är livrädd och... En video där hon är blåslagen på kroppen. Alltså jag vet inte om jag har missat det här i allt, men jag tycker ändå att jag har en ganska god inblick i precis allt som har hänt. Men det har hänt så jävla mycket under de här månaderna. Så att, men har han verkligen sett en sån video? Om du tror på henne eller inte, Jocke, skriv. Jag vet att du inte har skrivit till Krippa. Jag bara säger för säkerhets skull, för jag hörde, han kom in i lägenheten, telefonen var på, jag hörde han skrek på henne och liksom, du ska nog käfta med grejerna, ingenting ska komma ut. Så att jag börjar misstänka att det är, alltså, mycket av problematiken kanske ligger hos din bror. Så för hennes skull, även om du tror på det eller inte tror på det, skitsamma. Låt det vara. Och hör inte av dig till honom så att det blir värre. Säger Clue till Joakim Lundell hur han ska hantera sina familjerelationer och familje... draman. Jag får uppfattningen om att Clue gillar inte att Jocke har börjat prata för sig, tala för sig. Jag upplever så här, att Jocke har alltid varit tyst för att han har typ ansetts vara för stor eller han kan inte se eller så. Och då har många kreatörer gömt sig bakom det. Ja, men han kan ändå inte säga någonting om mig. Vadå, ska han prata om det här på sin story för 1 miljon följer ofta? Han har annat viktigare så. Nu gör han det. Och nu blir folk skitnödiga som fan. När Jocke faktiskt står på sig som hans fulla rätt att göra. För i alla år har Jocke tagit fan allt. Bara fått sära på skinkorna och säga fuck me again because I love it so much. Nu har Jocke börjat stick up for himself och försvara sig. Och då får många panik har jag märkt. Så upplever jag i alla fall. Bland annat Clue. Jag har som sagt sett bevis på att hon är blåslagen på kroppen och... Han har sett en video på Linnea. Precis som vi har hört ljudklipp från Linnea där hon medvetet med avsikt har klippt dem. Varför skulle hon inte kunna sminka sig och så vidare. Och vi har ju sett förr att hon har hävdat sig blivit misshandlad och bilder. Och sen ser man en vlogg där hon inte har något blåmärke alls. Och så vidare. Så att det är mycket som inte går ihop. Men en sak ska ni inte glömma. Och det är det faktum att Linnea på fullaste allvar satt. Och lyssna nu, ni som sitter och spelar, ni som går runt och städar, samla nu, för det här får ni inte slip your, det här måste sitta kvar. Kom nu. Det var ju så att Linnea skulle ju öppna ett hem eller en klinik eller starta en organisation för våldsutsatta kvinnor. Sen senare började hon dejta sin påstådda förövare igen. Och då sitter de två och skrattar åt den saken. Ja, eller jag vejpar bara när jag blir slagen. Tror ni att en kvinna som på riktigt hade blivit utsatt för de trauman som lämnar permanent PTSD för resten av hennes liv och så vidare hade kunnat prata så, kanske efter flera år, för att avdramatisera det med humor?
Men inte ens då, för att då hade man förstått allvaret i det och förstått att andra kanske inte har kommit så långt i sin utveckling. Men framförallt, skulle någon, en kvinna som så färskt i tid har blivit utsatt för den graden av våld hon menar av honom, sen en månad senare på en resa sitta och skoja när hon sitter och jag vejpar bara när jag blir misshandlad eller något sånt där. En kvinna som verkligen hade upplevt det skulle nog förstå att det är ingenting man ens skojar om. Kanske i sitt närmaste sällskap med sina absoluta närmsta som vet att det är något man har bearbetat och att man själv avdramatiserar med humor, men då i en stängd cirkel. Det är inte samma sak att skoja med folk som förstår i en stängd cirkel som att göra öppet inför massor med främlingar och så vidare.